Grattis och välkomna till en video som heter Världens bästa vatten. Ja, hur får jag världens bästa vatten? Det är frågan. Och jag har tidigare pratat om att jag ska göra en video. Och nu är det dags att göra en video om hur får jag vattnet att bli det bästa dricksvattnet i världen. Vi börjar med att prata om vilka grejer jag har framför mig. Det jag använder mest dagarna är den här, en destillatör. Den är 100%, den tar bort allt. Sen tidigare jobbade jag med den här, en Birkin. Det är en gravitationsfilter. Så att då rinner vattnet genom den här kolfilter som finns inuti här. Jag vet inte hur det ser ut. Så rinner vattnet genom här. Det är de två olika sätten jag jobbar med när jag renar mitt vatten för att bara ha kontroll över vattnet. Jag kan först prata om den här Birkin, hur den fungerar. Man fyller på vatten här. Och så tar det cirka 2-3 timmar för det ska droppa igenom här. Men varför jag gick över till den här från den här, det var av två anledningar. Den första anledningen, den här tar inte bort kalk. Och har man egen brunn, som många kanske har i Västergötland, då har du väldigt mycket kalk i vattnet. Det är kanske inget farligt för kroppen, men man kanske inte vill ha så höga doser för att allting, kaffebrygger, allting, du vet det här vita kalkavlagringarna. Det går ju inte knappt få bort på diskbänken och sådär. Och det smakar framförallt bättre för att mycket kalk, då har det väldigt hårt vatten. Så det var första anledningen. Och den andra anledningen, den här kära Megahomen som jag kör med varje dag. Den tar bort även fluor. Och många kommer säkert fråga sig, men fluor är ju bra för tänderna. Jag lämnar det över till era egen research, ni kan läsa om fluor. Men jag vill inte ha fluor i mitt vatten. Det finns så mycket fluor annars i mat och allt annat som man får i sig fluor om man nu gärna har det. Så här tar bort allting. Och jag ska visa hur den ser ut inuti nu när den jobbar. En stor anledning varför jag kör den här. Ni tittar i här då. Så här ser det ut då när man destillerar. Det här var ju vattnet förut. Och det här vill inte jag ha i min kropp. Sen om ni har egen brunn eller om ni har kommunalt vatten. Det är självklart mer saker i en egen brunn. Men som sagt, egen brunn har man mangan och man har järn och massa sådana här som färgar och sånt. Den är säkert sett i duschar och sånt. Då kan man ha ett vattenfilter. Men även kommunalt vatten har saker man inte vill ha. Två saker, klor och ammoniak. Och det bildar kloramin. Och detta är någonting som kommunen måste tillföra kommunalt vatten. För att om du får bakterier, då måste du döda bakterierna. Och hur gör du det bäst? Jo, klor. Sen är det en väldigt låg dos kloramin i vattnet. Så det är inte farligt att dricka i glas vatten. Men om ni dricker det här vattnet kommunala i 80 år så kan ni räkna på att det kanske blir rätt så mycket kloramin som ni dunkar in i er kropp. Och det får konsekvenser. Så jag vill inte ha något sånt i mitt vatten. Jag vill ha helt rent vatten. Men när man kör med den här, den tar ju bort allt. Alla mineraler, allting. Vattnet blir dött. Dött vatten. Och man vill gärna ha ett levande vatten. Så hur gör man vattnet levande? Enliven the water. Då finns det två alternativ. Ett alternativ är den här. Vitalizer Plus. Då gör man så här. Jag ska visa hur den fungerar med en gång eftersom jag har förberett vatten här. Här är vatten som har destillerat. Man fyller på vatten så här. Så sitter det då först en mineralkub nere i botten från här. Så när jag startar den här nu ställer man in hur många minuter man vill köra. Första gången, om ni får för er att köra den här, börja med 9 minuter för vattnet blir väldigt vattnigt. Och för kroppen så kan man få lite huvudvärk för det är så mycket, det syresätter blodet så mycket så man kan uppleva lite huvudvärk i början. Det fick jag vill gärna overdoing things, så jag testar till gränserna för att testa vad händer med min kropp. Men i alla fall, man startar här. Så kommer det starta en vortex nu. Men titta här. Vattnet snurrar i en vortex-rörelse runt här. Så 3 saker händer i den här. De 3 sakerna som händer. Först mineralkuben, den ger tillbaka mineralerna som du vill ha. Ja, magnesium, bla bla bla, alla de här viktiga mineralerna. Sen andra saker som händer, det sitter en magnet här inne som strukturerar vattenmolekylerna.
Och en vattenmolekyl ska vara sexkantig. Om ni tittar i förstoringsglas och ni tittar på en snöflänga, den är uppbyggd efter ett visst mönster. När vattnet är dött eller det är inte strukturerat av många anledningar. Så den här maskinen strukturerar och lägger vattenmolekylerna i ordning. Så att vattnet blir mer vattnigt och kroppen kan ta upp vattnet mycket lättare. Och sen den tredje saken, den gör att när du får den här vortex-liknande rörelsen får energi i vattnet också. Vattnet ska vara i rörelse, så vatten som ligger still är inte bra vatten, det ska alltid vara i rörelse. Så därför, när jag kört med den här, så är det här väldigt bra. Sen ska jag berätta en sak, om ni inte... Den här kostar lite, den kostar runt 6-7 tusen någonting, en sån här vitalizer. Det finns ett sätt som fungerar precis likadant, men du får göra lite med handkraft. Jag ska visa hur det här går till. Okej, nu ska jag visa andra sättet hur man kan få liv i vattnet och få tillbaka mineralerna. Som jag tidigare nämnt i stort sett alla mina videor, det här Celtic Sea Salt är ett riktigt bra salt. Ett av de bästa. Och den har de mineralerna som ni ska ha i kroppen, som ska finnas i vattnet, men det är inte alltid de finns. Så vad man gör, om man inte kör med min vitalizer, då kan man göra på ett annat sätt. Man tar en vattenbollare, fyller upp den. Och man behöver endast ha en liten nypa salt, inte mer. Så att ungefär, ni tittar här, det här lilla nypan här, kastar i så här. Och hur gör man sen då? Jo, då gör man exakt samma procedur som den här gör. Man skapar en vortex, snurrar vattnet. Först kör man mässols. Och man kör ungefär några minuter är sagt. Den här proceduren lärde mig av en som heter Gabriel Cousins. Jag kan lägga en länk till honom under information. Och de har gjort cirka 2-3 minuter. Då kör man motsås, counter, i 2-3 minuter. Och detta klarar ju alla att göra. Och det kostar ingenting. Bara cirka 6-7 minuter av ert liv. Och som ni ser här har jag en träsked. Vatten ska inte ha metall. Så om ni ska göra det här så ha en träsked. Väldigt. Sen kan man även göra det här lite kvantfysik. Ni kan, som de säger, blessing the water. Skicka en affirmation till vattnet om ni vill. Ni kan skriva en lapp, the holy grail och something, på själva vattnet om ni vill. För det är också. Men det är ju lite högre steg för de som gillar meditation eller lite mer saker som är svårt att bevisa i den forskarvärlden. Men det här går att bevisa hur man får rent vatten, för det kan man göra med vattentest. Jag gjorde ett test på mitt vatten bara för att se. Jag vill se vad finns i vattnet och vad vill jag inte ha. Så att därför skaffade jag min destillatör. Och den här, jag vet inte om jag nämnde tidigare, men man fyllde 4 liter och det tar cirka 5 timmar för att det ska destillera. Och jag kör kanske 1 eller 2 gånger om dagen med den här. Och vad är mer att säga om vattnet? Jo, det smakar väldigt gott kan jag säga. Det är skillnad på vatten och vatten. Om jag dricker vatten från kommunalt nu, om jag drar till gymmet eller någonstans, så tar jag från kranen, då känner jag här klorsmaken. Det gör jag inte i det här vattnet. Så det är stor skillnad på den här mjuka smaken som man får här. Nu har mineralerna och du har verkligen gjort vattnet vattnigt. Så jag hoppas ni gillar videon. Det här är om vatten. Saker jag lärt mig inom 3-4 år. Testat allting nästan som finns. Och glöm inte likea oss och följ oss nu. Var kärlek och hälsa. Där vi kommer dela med oss mer tips. Hur du får kontroll på din träning, ditt vatten, din mat. Allting som du vill gå igenom i livet. Så ha det bra. Vi hörs!